Malin Åström, Michaela Gustafsson, Klara Lundqvist, fin move och matchens två första poäng från Klara Lundqvist. Bra försvarsspel av Degbjörn. Tuff screensättning av Gustafsson. Och så tre poäng då från Klara Lundqvist. Spelat av A3. Då kommer hon göra poäng. Tionde var det för henne. Men Weaver sätter tre poäng. Hennes sjunde poäng. Ström med hennes fjärde poäng. Och tre med en offensiv retur. Alyssa Lawrence. Hon gör inga misstag i den där situationen. Åström till Diana Weaver. Som skjuter i tre poäng. Diana Weaver. Tionde poängen för Weaver. Andra tre poängen. Det är fyra i den första halvleken. Sen har hon... verkligen tuffa till sig offensivt i poänggörandet i den tredje perioden. För Lundqvist. Fortsatt tuff. 18 poängen. Så är det bara för Mersen att passa in den. Och få en gratis assist. Tiffany Brown har verkligen show. 14 poäng. Gustafsson sätter sina 8 poäng. Jag drar i en trea och tar upp det till 11 poäng. Michaela Gustafsson, hon får i den där. Bra anfall av Telje, 10 poäng av Gustafsson. Ytterligare ett bra break av Telje och två poäng av Ellen Åström. Men nu har A3 verkligen slappnat av. Lisa Lawrence hade absolut kunnat lugna ner och hålla i den där, men väljer i alla fall att gå. Då får Ivicic göra sina 7 poäng. Han håller bollen. Lundqvist kommer att avsluta. Släpper den till Gustafsson. Som lägger i 2 poäng och gör det där riktigt bra, Michaela Gustafsson. Och där är matchen över. Vi skriver slutsiffrorna till 82-87.